Välkomna till en ny video. Glöm inte läka och prenumerera. Idag kör jag Overwatch. Min nya nanoskinnet på Diva. Det är helt gratis. Man behöver bara vinna 9 matcher för att få det. Sen får man lite grafito och en icon på vägen. Oj. Ganska cool. Bra för att vara gratis. Jag säger hiphop, drygu. Oj. Och sen att det står något. Att det står något på pannan. Så här, vart kommer de från? Sydkorea eller Nordkorea? Något sånt. Ingen aning. Ja, de är också goda. Nej, de tar över pointen. Jag undrar. Nej, de tar över pointen. Då du. Nej, jag var så mångt. Om ni undrar vad som låter det, min dryga buske som håller på. Vad skulle det göra? Vad skulle du göra? Vad skulle du göra? Nej. Oh. Nej, en turret! Ja, den blir fram. Åh, dör. Den ska dö. Ja, det är då. Ja, en dryga buss har gått nu. Nej. Hitta den nu, jag vill ha det för dem. Oh my god, to the damage! Åh, såklart ska jag dra också. Det händer lite för mycket. Det laggar sönder. Men skinnet, ja, det är inte så där snyggt. Shit, vad han pushar. Okay.
nej. Ja, det var 8 kills. Kläggis. Förlåt om jag inte sa så mycket. Åh, oh, vad den lagde. Ja, den tog jag inte. Ja, det var bara bo. Nej, nej, nej. Jag måste in och ulta. Om det är många där. Nej. Bra, han fick. Nej. Va? Ja, du är den på. Nej. Ska du sen komma tillbaka? Shit, vad driver man. Nej. Kom igen. Oh my god. Men oh my god! Oh!
triple kill. Yo, we won. We have triple kill. That was good. Then. Like. Jo, så ser någon skinnet ut på Diva. Jag tror jag ska avsluta nu. Hejdå, tack för att ni tittade.